Hejsan, mina vänner. Nu ska jag läsa bara från några få ställen i Bibeln. Jag läser, kommenterar efteråt. Jakobsbrevet 1:22. Där står det: Var ordets görare, inte bara dess hörare, annars bedrar ni er själva. Alltså, med andra ord, gör det Jesus säger att du ska göra, det han befaller dig. Som han säger i Johannes 14:15, om ni älskar mig så lyder ni mig. Hebreerbrevet 5:9. När Jesus hade fullkomnats blev han upphovet till evig frälsning för alla som lyder honom. Så lyder du inte honom så kommer han inte frälsa dig på dagen när du dör. Så var ordets görare, inte bara dess hörare. Det räcker inte att sitta i sin soffa och säga att man tror på Jesus och sen skippa lydnaden. Lyder man inte honom så är man en ovärdig tjänare. Så ligger det till. Så här ligger det till. I Kolosserbrevet kapitel 1, vers 10. Så står det, det är mitt i en mening, men jag kommer snart till själva poängen, så att ni kan leva värdigt Herren och i allt behaga honom. När ni bär frukt i alla slags goda gärningar och växer till i kunskapen om Gud. Så när man gör goda gärningar och så vidare, när man lyder Herren, när man sprider ordet och så vidare och gör det han säger, så växer man i kunskapen om Gud. Man lär känna Jesus bättre. Är inte det underbart? I Kolosserbrevet kapitel 1, vers 25 står det: Det uppdrag Gud har gett mig för er räkning, att överallt predika Guds ord. Så ligger det till. Kolosserbrevet kapitel 3, vers 1. Då ni alltså har uppstått med Kristus, sök då det som är där ovan. Det vill säga det vi inte kan se, men som vi vet i vårat hjärta kommer finnas när vi dör. Där Kristus sitter på Guds högra sida. Tänk på det som är där ovan, inte på det som är på jorden. Och Bibeln säger ju även på ett ställe, Jesus säger det, att samla skatter här till himlen och inte här på jorden. Här, där tjuvar och så bryter sin och själ och där rost och så förstör. Jag skulle bara säga det. Lyd Jesus och du kommer bli en himmelsk medborgare. Gud välsigne dig och din familj och alla du håller kära. Hej.